grabbar. Tjena, hallå. Tjena, hoppsan, fallryttan. Allt vad fint man kan säga när man vill hälsa på ett glatt sätt. Jag tänkte jag skulle göra en liten snabb snackisvlogg. Jag ska till Skryllegården, för jag ska få ett gym där. Jag och Daniel ska köra lite crosstrainer. Just nu ligger allt mitt tränande på paus. Ätande, allt möjligt skit, skiter i vilket faktiskt. Man kan säga att jag har gått in i väggen. Blev sjukt mycket detta året på alla sätt och vis. Jag tvingade mig nog igenom de sista tävlingarna som jag höll på med. Men skit i vilket, jag går all in på det som även står här, som ni flesta som har sett mina videos känner till. Och det är ju faktiskt, gör det som gör dig glad. Och just nu är det så förvirrat så att jag inte riktigt vet vad det är som gör mig glad. Men det kommer. För övrigt tränar typ 3 dagar i veckan sådär. Vi håller ju på att flytta huset, bygglov och sånt inskickat. Några av er kanske också känner till att jag skulle sälja den här bilen. Och att jag fick problem med glödstiften. Men tänkte jag pallar inte nu när vi håller på, dels för att man har lite, jag har gått i väggen helt enkelt, har jag gjort, kan man kalla det. Blev för mycket av allt, svårt att hantera det. Men skit vilket, allt sånt löser sig. Jag har gjort det förr och kommer säkert göra det igen om jag fortsätter som jag gör. Så att nej, skit i det. Det är inte det jag ville snacka om vi säger så. Men nej, jag, eftersom jag inte pallade med i bilen och göra allting färdigt, så det var meningen att jag skulle sälja bilen så den står till ett sjukt lågt pris av 30 000. När bilen står med ungefär 75 000 och byta glödstift är varken jobbigt eller dyrt. Men efter att ha haft den på blocket på det priset i 2 veckor har jag fått så jävla många nya brevvänner. Herregud! Hälften av dem snackar bara engelska, för att de är så sjukt jävla kassa på svenska så att de måste skriva på engelska. Och eftersom de inte fattar svenska så har de inte läst texten och förstår ingenting. Sen har vi den kategorin som bara undrar om saker, förmodligen för att de vill bygga själv och vill veta lösningsproblem som jag då har jobbat mig igenom. Och sen är det de som bara vill köpa billigt och liksom håller på och sen gör de skambud och sen så tycker de förstår liksom inte hur mycket energi och tid ligger i och hur pass fin den här bilen är för att vara en sån här bil. I skicket då, även om motorn nu lyser felkod för glödstiften. Så när i fredags bestämde jag mig, jag plockar ner den och jag skiter i det, jag är så trött på brevvänner. Eftersom bilen funkar, uppenbarligen som ni ser, kör man den flera gånger i veckan. Det enda är att den är trögstartad när det är kallt. Så har jag nu beställt glödstift, tändrelä och service kit. Så jag fixar bilen själv och sen så låter jag den vara min bil helt enkelt. Och sen så tänkte jag att jag skulle bygga om det här bak. Vilket jag tänkte göra en serie på YouTube här på min kanal. Över ombyggnationen sen när den tiden kommer. Nu är det ju flytt och allt annat som gäller. Så att vi lämnar vårt hus om en månad ungefär. Typ mellanboende där vi ska bo tills vårt hus har färdigt. Så att, nej, så är det med det. Men nu är vi på väg till Skrylle. Jag och Danne ska köra lite cross. Svinga lite, sådär. Kul, cyklar inte så mycket. För jag hatar verkligen att cykla när det är kallt och blött. Om det inte är väldigt långa sträckor, typ Sjöborundan och liknande. Håller på i många, många timmar. Det blir som en utmaning istället för bara att försöka träna för att bli trött. Så att, nej, så lever landet, så se hur mycket ni kan hänga med på själva träningen här. Men lite grann har jag ändå tänkt försöka få med lite filmklipp, för att det är ju lite sådär att filma inne bland andra människor som tränar, det är inte helt uppskattat. Men, så att, lite grann ska vi väl ändå lyckas få till, så att, nej, det blir nice. Det blir dyrt, så blir lite trött. Så att, skit i det, vi kör på det hållet, kör jag i alla fall, ni åker ju. Så, ja skit, ni häng med! Hej!
det var det hela. Det blev en minut crosstrainer, intervaller. Ganska hårda intervaller faktiskt, så att jag är rätt trött, syns i mitt ansikte att jag har ansträngt mig. Och sen så körde vi lite ben inne på gymmet. Men det är aldrig fel. Så det var det hela. Så att, nej, det var sjukt trevligt. Riktigt trevligt fall. Och rätt så trött nu. Trött i konditionstrött. Inte sådär jättetrött i benen. Men vad gör det om 100 år som vi brukar säga? Det gör kanske inte ens någonting i morgon. Men så är det. Nej, så som vi brukar säga, ha det bäst. Så ses vi helt enkelt när vi ses. Och tanken är att det ska komma lite mer videosar framöver som handlar om cykling och vandring och sånt, och inte bara någon typ av vlogg. Men jag vill ändå få upp någonting och förklara varför det kan vara lite tungt för tillfället. Men håll utkik, kommer komma upp då och då. För just nu är det ju mycket annat som för alla andra. Mycket jul och sånt. Så, god jul kan vi säga. Det är en sjukt bra avslutning på den här videon. Jag säger god jul. Och om vi inte hörs innan, så har ett jävla gott nytt år också. Och gör ingenting jag hade gjort eller gör det jag inte hade gjort. För det beror på vad du brukar göra. Som vanligt, så gör det som gör dig glad. Så kommer det gå bättre. Så är det bara. Så ha det bäst. Och hej!